Det är tisdag den 25 augusti. Det här är EFN Morgon. Jag, Nika Mekibes, sitter här med Martin Bunge-Meyer och Martin Blomgren. Så är det. God morgon. God morgon, god morgon. I EFN Morgon idag, mer hot än bomber från amerikanska finansministern. Ja, det ser ut att gå mot en ganska försiktig ökning. Det har varit en ganska lugnat i Asien och i USA så var det lite svaghet inom techsektorn. Som vanligt. Det är väl Nvidia som sätter tonen inför den här veckan. Ja. Men svulstigt här som du är inne på med att de kallar det för D-Day och det handlar väl bara om att dra åt mer ekonomiska sanktioner mot Iran då, men intressant att oljan ändå reagerar negativt på det här. Jag tyckte spontant så känner man att då är ju slutet på den här konflikten väldigt långt bort, men det kanske är tvärtom man ska tolka det, att slutet på konflikten kanske är närmare då när de tar till de här överorden igen, att det är någon slags förhandlingsspel. Jag hade förväntat mig att man skulle få lite mer än vad vi faktiskt fick. Utan det var ju väldigt få detaljer från Scott Bessent på presskonferensen igår. Man pratar om att man ska kapa de ekonomiska livlinorna från Iran. Samtidigt så tänker jag att Iran är ett land som har varit väldigt isolerade, har varit väldigt sanktionerade och har väldigt starka handelspartners som till exempel Kina. Så vad innebär det här egentligen? Ja, det kanske är den kopplingen som är mest intressant, Kina-USA-kopplingen snarare än att Iran är egentligen en bricka i det här USA-Kina-spelet. Ja, jag hörde någon diskussion igår om att det här är liksom ett sätt för USA att kunna dra sig ur konflikten och sen hålla på med någon slags ekonomisk krigsföring lite på distans. Ja, inte omöjligt. Inte omöjligt, men man ska ju då rikta de här nya sanktionerna mot aktörer inom kärnenergi, robotprogram, cyberverksamhet och då just oljehandel. Men det känns ju som att det är många konflikter som USA är inne i parallellt nu. Vi har ju fortfarande tullkriget mot Kanada som fortsätter. Man hotar nu med nya tullar på Kina. Jag tänker att det här också ändå sätter lite press, men samtidigt som Martin är inne på så har vi en väldigt lugn marknad innan. Ja, men vi har det, men just det här USA-Kanada-relationen är ju intressant för en del svenska bolag. SSAB såg vi ju idag som tillverkar mycket stål inhemskt i USA som påverkas av prisbilden där. Först åkte de ner och sen åkte de upp igen då, så att de är lite kontracykliskt mot hur tullarna bland de här länderna är. Och sen hade vi ju Nibe som rapporterade förra veckan som tar en ganska stor smäll i sitt område Stoves. Men där vd att Erik pratar ganska optimistiskt om att nu pratar ändå USA och Kanada med det kanske är en lösning nära, och så kanske inte han skulle uttrycka sig om de hade rapporterat idag, för nu så det var lite mer konflikt igen. Men det är spännande med Nibe. Där har vi ju fått tyska ansökningar om värmepumpsstöd som ökade med 113% i juni. Just apropå rapporten så var det ju en förbättrad tillväxt. Det känns som att Nibe är på rätt väg igen, och jag tänker att det här är en siffra som också pekar fortsatt i den riktningen. Absolut, det känns som en tematiskt bra aktie att äga med tanke på vad som händer i världen med klimatet och värme och torka och allt möjligt. Det beror på när du gick in. Ja, jo. Men den kanske är den kommer tillbaka till gamla nivåer. Ja, så de är på väg in i det här luftvärmepump också då, inte bara med traditionell uppvärmning utan även det som är lite mer kylprodukter. Så efter den här sommaren så är det väl många som funderar på att kanske investera in air condition. Och sen känns det som att USA också har, inte ett krig på hemmaplan, men alltså man behöver ju jobba med sin egen ekonomi och sin egen ränta. Och räntan skvalpar ju fortfarande på höga nivåer, trots att man har varit inne och stödköpt obligationer och ute med nya stora program och nya stora siffror, så verkar det här inte riktigt bita faktiskt. Amerikanska långräntan på 4,71 fortfarande. Ja. Amerikanska 10-åringen. Och Bitcoin har ju fått en revival också. Ja, det känns som att den mår väldigt bra i det här klimatet. Sen har man ju, det kanske är tekniska faktorer och folk har varit korta och det har inte hänt så mycket i Bitcoin på länge. Man har nästan glömt bort det här, och sen så det helt plötsligt går den från 65 till 80 000 dollar per Bitcoin. Så då börjar ju folk vakna till. Men det är någon slags trade också kring urholkningen av dollarn och försvagningen av dollarn som gör att systemet gungar lite. Bitcoin börjar helt plötsligt bli någon slags som guldet, ett sätt att säkra upp sina pengar. Ja, men jag tycker det här med långräntan, om man sätter det i ett lite större sammanhang, alltså en långränta på 5%, och när man vet att aktiemarknaden ska avkasta 8-9% per år, det är ett ganska tufft alternativ att ha en riskfri ränta på 5%. Så i den aspekten så är ju börsen ganska stark som står emot de här nivåerna.
För där vill jag koppla på. Det kom ju 2 stycken konjunkturrapporter kan man säga, både från Swedbank och SEB i morse. Och där pratar man ju såklart om räntan. Och båda är väl överens om att den här 1,75% nivån vi har från Riksbanken kommer att landa på kanske 2,25 nästa år. Men det är en betydligt lägre ränta vi har i Sverige. Och 1,75 är ju verkligen liksom en stimulerande ränta. Så att om inflationen kommer upp lite som man tror så kommer man nog höja räntan. Men jag tycker att det är spännande. Dels att de har olika syn på när räntan höjs. Där Swedbank ju tror att man faktiskt höjer räntan från Riksbanken i år. Medan SEB tror på 2 höjningar tätt in på nästa år. Och framförallt att ingen av dem tror att Fed höjer räntan. Nej. Och tittar man på liksom vad som händer på tillväxtdelen så är ju Swedbank säger 2% ungefär ända fram till 2028, vilket är slutet av prognosperioden. Medan SEB har en betydligt bättre syn på svensk ekonomi med kanske 2,5-2,9% tillväxt. Men generellt sett så känns det som att vi går in i en ganska stabil, trevlig liksom, period. Får se om det fortsätter så. Vi har fått lite bolagsnyheter också. Ellos har kommit med rapporter. Det är första rapporten sen de kom till börsen. Kursutvecklingen har inte varit så bra. Frågan är hur vi ska se på den här rapporten. Ja, de kom in på 60 kronor och sen så hölls de ju uppe av de här stödköpen som rådgivarna som sätter dem på börsen då har kunnat göra första 30 dagarna. De löpte ut och så har vi att kursen backade ganska kraftigt. Och sen så har det kommit lite köpreka då från bolagen som tog dem till börsen. Surprise. Men den här rapporten, nu har det bara kommit liksom första notisen här, men det ser ut som att resultatet är på samma nivå som förra året, rörelseresultatet. Men det verkar vara en engångskost som trycker ner det redovisade resultatet till nollan i princip. Omsättningen ser ut att vara ganska stabil så att, det är inte så att man trillar av stolen här och tycker att jag rekommenderar att man inte skulle teckna, att man lika bara kan vänta några kvartal och se att de bevisar sig. Jag tror inte jag skulle haft någon annan åsikt om jag hade hunnit se den här rapporten. Nej, men för det är ju också så att flera av storägarna, alltså vi har väl pratat lite om att det är ett lite herrelöst bolag för att storägarna här är ju tidigare obligationsägare som liksom har ärvt. Ja, och det här är ett bolag som ändå har varit hyfsat stabilt som bolag, men det har ju kastats mellan olika ägarkonstellationer som har kanske gerat upp det lite väl mycket, så att det slutar ju med att obligationsägarna som du är inne på fick paketera om då och börsnotera. Men 2% bättre bruttomarginal, det är ganska starkt. Och liksom bättre med egna varumärken, förbättrad pris- och rabattsättning. Det vill man ju alltid se. Ja, man får dyka ner lite djupare och se vad det är som lyfter. De fick ju en negativ skattebesked bara här i dagarna. Så det är en så här har de ändå uppgett att det har varit drivet av högre andel varumärken, förbättrad pris- och rabattsättning. Så det kan man hoppas på att det är det som gör att bruttomarginalen är bättre. De har ju en hyfsat stor andel egna varumärken, jag tror det ligger strax över 60%. Och ganska bra marknadspositioner på online då för kläder och heminredning. Så att det är ju inte ett dåligt bolag i sig, men det finns ju så mycket runt omkring det här som gör att, och det finns ju så många andra bolag att välja på. Så att, Men helt rätt att teckna i egentligen. Alltså den är väl knappt. Alltså här långt är det. De står ju strax under 60 så att jag tror det gick upp lite första dagen, men sen har det inte varit så. Vi kommer att prata mer om Ellos och med bolagets ordförande i EFN morgon vid 20:09. Jag vill hinna nämna SalMar också. Norska laxodlingsbolaget kom in sämre än prognosen. Operationellt rörelseresultat 1,2 miljarder norska kronor för andra kvartalet. Samtidigt så höjer man sina volymprognoser för helåret. Och vi ska även ha John Skogman här, va? Ja, i nästa sändning, exakt. 8:40 då är vi... På laxar, eller vad? Nej, men vi kommer att prata en hel del konsument. Vi kommer att prata en hel del Ellos och lite hur datacenterutbyggnaden påverkar allt och alla. Men det jag håller koll på i öppning skulle jag säga det är Ellos och det är Nibe. Ja, men lite samma här. Alltså, börsen som helhet har ju varit otroligt små rörelser. Vi hade den här långa sviten med nedgångar, men det har inte varit en dag där det rör sig mer än 1% på 2-3 veckor nu. Så att nej, min känsla är att det kommer inte göra det idag heller. Nej. Amerikanerna känns som att de är på semester. Européerna, fortfarande skolorna har inte börjat i Europa. Vi har inte riktigt kommit igång än, känns det. Men vi är igång och vi är tillbaka 20:09 med dig Martin Blomgren och med John Skogman. Hej så länge! Hej då! Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden.
På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap, plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.